Ja, om ni någon gång ska söka efter Two Girls One ... sök då efter Two Girls One Joystick. Då kommer ni in på de här två tjejernas YouTube-kanal. Hej, hej! Och är Ronja och Matilda. Jajamän. Jag tänkte om ni ville prata och berätta lite om er YouTube-kanal. Ja, vi har ju främst en Let's Play-kanal just nu. Men tanken är ju att vi ska bredda oss lite mer och lägga upp lite recensioner. Kanske lite egna såna här topplistor. Lite tankar och sånt lite där. Lite tankar vi har runt ja, men kanske kommande spel eller anime eller sånt som rör våra intressen allmänt. Nördiga saker. Nördiga saker. Nördiga saker. Sånt gillar vi. Ja, jag tänkte också höra om ni har något minne ifrån något PlayStation-spel. Något specifikt spel eller något med någon konsol. Vill du börja? Ja, det här låter kanske mer som ett Harry Potter-minne än kanske ett Sony-minne. Men jag minns när jag var julafton. Jag hade fyllt 11 år. Och det bästa jag visste i hela världen, det var Harry Potter. Och jag fick i julklapp en pyjamas, en Harry Potter-pyjamas. Och jag var hos mina... Ja, hos min familj i en by utanför, så vi kom hem ganska sent på kvällen. Jag fick Harry Potter och det vise sten på PlayStation 1 i julklapp. Och så jag, när vi kom hem sen på kvällen, jag hann inte spela det. Men på den där, du vet, dagen efter julafton, den morgonen. Jag satt hela dagen, du vet, direkt när jag vaknade. Jag ställde mig, till och med ställde klockan direkt på morgonen så jag skulle kliva upp tidigt. Så jag fick stoppa i mitt Harry Potter och det vise sten. Och jag satt i min Harry Potter pyjamas och åt så här, du vet, trollkarsgodis gick jag och köpa på Statoil och sådana där grejer. Och det var helt fantastiskt. För det var verkligen det här som att gå in i en ny värld för mig. Att jag hade ju spelat Mario, men det här var verkligen sådär... Sucks you så in. När man har läst böckerna också. Jo, och bara, vi är bekant med världen. Jag kan prata med Dumbledore. Det var sådär, och det var så häftigt. Det var verkligen sådär. Det var ett magiskt ögonblick för mig. Den julaftonsdagen. Och då var det ja, till den första filmen kommit ut, eller? Jo, ja. Precis. För det här var 2001, va? 2001. Ja, filmen kom 99. Mm, jag tror det var någon sån. På PlayStation 1. Sen hade jag glömt att stoppa i ett minneskort och hela sparfilen försvann, så jag var tvungen att börja om. Ja, det var... men det var kul också. Det var jättekul. Det var ett sant nöje just då. Man hade tålamod som en ängel. Ja, vad fasen är det tålamodet nu? Ingen vet. Ja, du då? Så här är det. Jag har ju ganska tidigt blivit invigd i det här med skräckfilmer och allt vad det innebär. För att vi brukade få nu varje helg, från och med att jag var ungefär 8 år, så brukade vi få med pappa och hyra en skräckfilm. För att vi hade som så här, ja men typ fredagsmys i stort sett. Så att jag älskade ju skräckgenren och jag brukade ju tjuvkolla deras arkivex. Liksom bandade VHS-band när de inte var hemma. För att jag tyckte det var så fruktansvärt fascinerande. Så jag tror jag måste ha varit 11 eller 12 när jag spelade Silent Hill 2 på PlayStation. Ja, PlayStation 2an då. Och vet inte om det är kanske lite ungt att börja spela sånt spel, men alltså jag tyckte att det var helt fantastiskt. För att här, det är liksom en skräckfilm jag får vara med i. Det är en skräckfilm där jag liksom har möjlighet att påverka vad som händer. Och jag kommer så väl ihåg när jag klarade ut Silent Hill 2. Och när jag fick reda på hela den här alltså backstory. Nu vet jag inte om det här riktigt är en spoiler. Men det är ju just det här med plot twists var ju ingenting som jag var bekant med överhuvudtaget. När jag klarade ut det spelet. Så att det var ju liksom, det var som ett slag i magen. Och jag var så glad. Alltså jag var så glad. Och det låter jättemorbid för det är ju ett väldigt mörkt spel. Men alltså jag blev så fruktansvärt fascinerad och inspirerad av det där spelet. Så att jag spelade ju om det säkert ja, 2-3 gånger till efter det. Bara för att se vilka olika slut jag kunde få. Och sen kom jag ihåg, då spelade jag, köpte ju Silent Hill 3 när det kom ut. Och så spelade jag ettan. Spelade inte riktigt dem i rätt ordning. Men alltså jag måste säga att det är nog fortfarande än idag det bästa minnet jag har av ett tv-spel. Jag tänkte lite spontant bara, så här allmänt. Where did your innocent go? But I realize you never had one. Ja, det är lite kul det där, för liksom hon sitter 11 bast och spelar Harry Potter. Jag sitter 11 bast och spelar Silent Hill 2. Kontraster. Kontraster. Ja. Och nu kör ni bara konstiga spel där man dejtar duvor. Ja, hon kör konstiga spel på det mesta. Ja, det är liksom spårade därefter, men nog om det nu. Ni kommer säkert hamna på våran kanal så småningom. Ja. No shame. No shame. No shame. Hashtag no shame. Ja, tack ja. För de fina berättelserna. Ja, tack så mycket.